Välkommen till Bullerux Explorer. Idag ska vi åka till... Just det, jag kan inte säga. Men vi ska åka iväg. Och vi ska åka till en gammal övergiven krutfabrik. Långt, långt iväg. Och gå igenom där. Kom ihåg att subscribe på min kanal. Om ni tycker det är bra, like den här videon. Så kommer vi göra något liknande nästa helg.